5, 4, 3, 2, 1, kör! 60, höger 550. Vänster 5 lång, nyper till 4 minus 200. Vänster 5 lång, nyper till 4 minus 200. Håll i! Höger 4 plus 350. Höger 4 plus 350. Håll i. Vänster 6 över krön. 80, vänster 3 smart. 80 efter krönet, vänster 3 smart. Det är lite otäckt här framme. Här är det brukade de köra av. Håll i in på vänsterkanten. Håll i in på vänsterkanten där. Yes. 100. Höger 5 minus 150. Litet krön 40. Vänster 5 minus, halvlång nyper. Nyper inte farligt, men lite nypera mot slutet. 100. Höger 5 minus, 150. Se upp, kort höger 2, smart. Kort höger 2 är framme, smart. Kort höger 2, smart. 80 över krön. Höger 3, halvlång nyper över krönet. Nyper över ett litet krön. 40, vänster 3, lång. Vänster 3 lång, 200. Höger 1 i vägskäl över bro. Höger 1 i vägskäl över bro. Öppnar över krön. 50. Vänster 4 minus över litet krön. Till höger 5 minus. Till krön, höger 5 minus krön. 60, vänster 4 minus, lång. I höger 5 över krön. Vänster 4 lång. I höger 5 över litet krön. Vänster 6 förbi lada. 80. Vänster 5 minus är framme. Vänster 5 minus. 60. Höger 2 minus till vänster 5 minus. Höger 2 minus till vänster 5 minus. Till höger 5 minus över krön. 150. Se upp. Litet krön. Vänster 4 minus till höger 2. Vänster 4 till höger 2 är framme. 50, höger 5 minus, sten inner till vänster 4. Vänster 4 här. 50, höger 5 plus, 8 över litet krön. Se upp, vänster 2 här nere, vänster 2 här nere. 80 cent till vänster 2 minus som nyper här nere. 80, vänster 2 minus nyper. Nyper här. 50, höger 5 till höger 6, krön. Omgående vänster 3 som nyper. Omgående vänster 3 som nyper här efter. Omgående sen höger 2 minus. Höger 2 minus lång som öppnar. Till vänster 2 minus. Till vänster 2 minus här framme. Till vänster 2 minus. Till krön. 40 höger 3 minus över krön halvlång. Kort vänster 1 i vägskäl här framme. Kort vänster 1 i vägskäl här framme. Här. Det är ganska gott om plats efter vänstern. Vänster 5, 150. Krön, 40. Krön, vänster 4 minus till vänster 5. Vänster 4 minus här till vänster 5. Vänster 5. 60, höger 5 minus över litet krön. 60, höger 4 minus, nyper något här framme. Höger 4 nyper något. Till höger 4 över litet krön. Till vänster 3 minus här framme. Öppnar halvlång till krön. Omgående höger 3 plus här. Omgående höger 3 plus. Till vänster 5 minus ner över krön. Se upp till höger 2. Se upp till höger 2 här nere. 50 vänster 5 till lyft i höger 5. 60 vänster 4 efter det här. 60 vänster 4. Till vänster 5. Vänster 4 här till vänster 5 över litet krön. 40 höger 2 sten inner. 40 höger 2 sten inner. 60 krön. 30 vänster 4 minus över krön. Vänster 4 minus över krön. 60 se upp. Höger 2 omgående vänster 2 minus. Höger 2 omgående vänster 2 minus. Smart. Här har vi vänster 2 minus. Här är farligt. Håll dig på kanten. Höger 5 minus och lyft. Se upp. Se upp. Se upp här. Se upp här. Så ja, ja. Ner, vänster 3 minus, 60, höger 5 minus till, öppen vänster 1 smart, öppen vänster 1 smart, här, höger 5, kontroll, höger 2 över krön,
Vänster 5. Till vänster 4 minus är framme. Vänster 4 minus. 40. Se upp höger 4. Nyper över lyft. Höger 4. Nyper över lyft. Till vänster 5. 50. Vänster 5. Sten inner. 60. Höger 5 är nere. 40. Vänster 4 plus. Till höger 6. 80. Höger 5 plus över litet krön. 50. Lyft. 150. Höger 6. 180. Vänster 5 över litet krön förbi lada. Här framme vänster 5 över litet krön förbi lada. 50 vänster 3. 50 vänster 6. 50 se upp. Höger 3 plus här nere. Höger 3 plus över krön. 120 krön. 60 vänster 3 plus nyper till höger 5. Vänster 3 nyper till höger 5. Till vänster 5. Höger 5 till vänster 5. 50 höger 5 minus. Höger vänster 5 minus över krön. Ner 100. Höger 6. Se upp. Vänster 5 plus över lyft trångt. Vänster 5 här är farligt. Vänster 5 plus över lyft trångt. 40 vänster 5 minus upp. 40 vänster 3 här framme. Vänster 3 till höger 3 trångt. Sten inner. Vänster 4 över krön i höger 2. Höger 2. Höger 2 trång. 40 vänster 4 plus. Lång över krön. Höger 3 minus över krön är framme. Sten inner. Höger 3 minus över krön. Sten inner. 120 vänster 1 i vägskär. Vänster 1 i vägskär. Trångt. Trångt. Väldigt trångt. Höger 6 i vänster 4 över krön. Trångt. Till vänster 5. 50 vänster 3 plus ner över krön nyper. Vänster 3 plus ner över krön nyper. Till krön 40 höger 2 plus. Höger 2 plus här. 40 vänster 2 minus ner över krön. Vänster 2 minus till höger 4. Till vänster 4 plus över krön 40. Se upp höger 2. Höger 2 över sprätt ner. Och upp. Krön 80, litet krön 80, krön 20, höger 4 plus är framme, trångt till vänster 3 minus, till vänster 3 minus, höger 3 minus, 80, vänster 5 minus, 5 minus, höger 5 minus, 60, varning, över krön, ner nyper till 2, bro, nyper till 2 över bro, höger 2 smart, öppnar över krön. Höger 2 smart öppnar över krön. 6. Vänster 4 minus över sprätt. Upp 120. I med tvåan. Osynlig höger 2 minus trångt. Vänster 2 nyper. Trångt. Krön se upp. Vänster 2 minus ner till öppen höger 1. Vänster 2 ner till öppen höger 1. Vänster 3 minus. 40 höger kaniner till litet krön. 60 vänster 6. 30 vänster 100 höger 6 kort. Höger 6 kort vänster. Vänster 1 smart. Och efter det hårn. Vänster 2 minus höger 2 minus höger 2 vänster 2 sprätt till sprätt till vänster 3 minus öppnar och höger 5 i 60 smart. Höger 2 minus smart här. Upp vänster 6 över krön. Vänster 6 nyper till 1 här framme. 50
Höger 4 plus till vänster 3 minus 50. Sten inner. Öppnar 60 vänster 3. Vänster 1. Höger 2. Minus över krön, 50, vänster 5, halv lång, 80, vänster 2 över krön, här framme, vänster 2 över krön, vänster 2 över krön, 3 minus, 40, vänster 2 nyper över krön, vänster 2 nyper över krön är framme, omgående höger 5, 60, vänster 4 plus över krön, ner, 80, höger 4 plus, 50, höger 4 plus 50, höger 5 minus över krön. Vad händer? Höger 5 minus över krön, 250. Vänster, ja, kör bara. 250, vänster 6, lång över krön. Håll i. Lång vänster 6 över krön. Till vänster 5 minus, lång. Håll i. Vänster 5 minus, lång här framme. Tänk på att en vänster 5 minus, lång. Där framme. 400. Vänster 6 i krön. Då vänster 6 i krön. 120 vänster 5 plus sen. 120 vänster 5 plus. 120 vänster 5 plus. 80 litet krön ner. 80 höger 4 plus här framme. I med trean och japon. 80 höger 4 plus. 80 vänster 4 här framme. Håll in den vänster 4. 100. Vänster 4 halvlång här framme, vänster 4 in med hjulet på vänster 4 halvlång.
150, håll i, 150, höger 5 minus, höger 5 minus, 180, vänster 5, 300, vänster 5, 300, titta på vägen, höger 5 minus förbi mål, höger 5 minus förbi mål här framme. Bra, vi är mål, vi är mål, vi är mål.